Hello, my name is Michael Wade from Delphi Lodge, and it gives us great pleasure to share with you this wonderful landscape, our history, our culture, and our lifestyle, and to ask you to join us in experiencing what life is like here in Connemara on the edge of the Atlantic Ocean. Där det stora havet i väster möter Irlands kustlinje, där finns Connemara med sina höga berg och sitt karga landskap. Den hårda vinden och de höga vågorna utsätter land och människor för stora prövningar. Den här ständigt pågående kampen med havet har format såväl landskap som folket i denna avlägsna del av Irland. För många så är det de höga bergen som kännetecknar Connemara. Men kanske är det just de karga kustområdena som är det unika. Här finns små åkerlappar och gräsområden inklämda mellan stora stenblock och klippor. Och det är här man hittar det riktiga Connemara. När man ser ut över detta karga landskap och känner den fuktiga vinden från havet svepa in, då känner man att man har hittat själen till detta fantastiska område. Dagens landskap formades under flera istider, och vid den senaste för 20 000 år sedan var bergen i Connemara under ett tjockt istäcke. När detta istäcke drog sig undan koloniserades området snabbt av växter och djur och slutligen även av människor. Delphi Valley i norra Connemara är en dalgång som formades under istiden, och här kan man se spåren av stenbumlingar som rullat fram över berggrunden under isens enorma tryck. När man söker sig inåt från kusten möts man av ett stort bergsområde. De 12 Bens, som består av 12 toppar med Ben Bowen som högsta med sina 729 meter. Utanför Letterfrack finns Connemara nationalpark, där en del av dessa toppar ingår. Här kan man gå en kortare tur till den närbelägna Diamond Hill, eller kanske starta en större expedition för att bestiga samtliga 12 toppar på en dag. Utsikten mot havet en klar dag är mäktig och en fin belöning för promenaden. Runt bergen finns stora områden fjärran från nationalparkens ström av turister. Och man kan välja att möta bergen längs en lite mer avlägsen vandringsled vid något av de andra bergsområdena och här ströva i sin ensamhet eller tillsammans med goda vänner. Vandringslederna i Connemara är förhållandevis lättillgängliga, och här kan hela familjen komma nära bergen med endast en kort promenad från närmaste väg. När man närmar sig största staden i Connemara, Clifton, reser sig bergen mäktigt i horisonten och ger staden en dramatisk inramning. Och visst är det något speciellt rogivande att blicka över Connemaras bergsområden, och var man än färdas här i området så är alltid närheten till bergen högst påtaglig. Connemara gränsar till havet i väster, norr och söder. Medan i öster bildar de stora sjöarna Loch Corrib och Loch Mask gränsen. Här i närheten av Cong, vid Loch Corribs norra strand, ser man hur viktig den egna marken var och fortfarande är för de boende. Och hur man lagt ner oerhört med tid för att bygga dessa stenmurar för att markera gränserna till sin mark. Samtidigt visar det även på hur stenig marken var
Och en del av förklaringen till det stora arbetet med murarna var att man var tvungen att forsla bort en enorm mängd sten för att kunna bruka jorden. Att äga sin egen mark blev ett stort steg mot frihet och ut ur fattigdomen. Och ett antal jordreformer under slutet av 1800-talet och i början av 1900-talet gjorde det möjligt för arrendebönderna att köpa loss sin mark. Idag är turismen mycket viktig i Connemara, men jordbruket har alltid haft stor betydelse och i många generationer överlevde människorna tack vare sin handel med ull och lamm. Fåren finns fortsatt över stora delar av Connemara och den kuperade terrängen gör att vallhundarna kommer till sin rätt i arbetet. Det är en fröjd att se hur väldisciplinerade de är och hur smidigt de samarbetar med varandra och sin förare. Med sin visselpipa ger han kommandon som hörs över långa avstånd. Vi passar även på att se hur klippningen av fåren går till. Och Tom gör det på traditionellt vis för hand. Torven är typisk för miljön i Connemara. Och genom århundradena fram till idag har man brutit torv traditionellt för hand för att användas som bränsle vid uppvärmning. Idag måste miljöhänsyn tas för att torvbrytningen inte ska skada våtmarkerna. Men det går att hitta en fungerande balans mellan småskalig och traditionell torvbrytning och skyddet av vår miljö. Det milda klimatet gör att man kan komma till Connemara under i stort sett hela året. Många kommer hit för att uppleva landskapet genom en biltur med sin motorcykel eller hurtigt trampades runt på en cykel i den kuperade terrängen. Det finns många intressanta små städer och byar att utforska. Och de korta avstånden gör att man hinner uppleva ganska mycket på en dag. Vill man spela golf så finns det golfbanor med spektakulära vyer som denna vid Ballyconeely. Det finns massor av spännande aktiviteter att ägna sig åt. Men kanske kommer man hit bara för att koppla av och njuta av stillheten och naturen. En av de mest välbesökta platserna i Connemara är Kylemore Abbey, ett benediktinerkloster i fantastiska omgivningar med en vackert restaurerad viktoriansk trädgård. Kylemore Abbey, väl värd ett besök om du reser runt i området. En av de bästa ambassadörerna för Connemara är Connemara-ponnin. Denna underbara hästras med sin lugna och tålmodiga karaktär gör den till en förstklassig ridhäst. De upptäcktes på Irland för över 10 000 år sedan och genom årtusendena har rasen förändrats en hel del. Men kvar finns förmågan att klara sig i ett hårt klimat och med lite foder. Connemara-ponnin används ofta för turridning på Irland och exporteras även till hästentusiaster i andra länder för att användas bland annat för hoppning och dressyr.
Connemara är välkänt för sina fina fiskemöjligheter för flugfiskaren. Och här finns fiske både i älvar och i sjöar. Lax och havsöring lockar många till de små underbara älvarna. Och det är något speciellt med passionen till laxfisket som en icke-fiskare har svårt att förstå. Vid en av älvarna möter vi Kieran, en av de lokala fiskarna, som älskar att fiska lax med fluga och till och med har bosatt sig i området för att ha nära till sitt fiske. Living in this area is very special. My house would, I'd say within 50 minutes I could probably hit 6-7 of the top spate rivers on Connemara coastline, which is amazing. I just feel very lucky. Waiting for a salmon on a fly sometimes can be quite enjoyable. It might sound silly, but it's nice. It's nice to know you're not going to catch one every cast or nothing like it in our fishing. So some of my best days fishing have been blank days. Even without seeing a fish, I've enjoyed my fishing because I watch the line, I watch the fly, I watch the water, and I feel as if I'm going to catch a fish. And no matter what the fishing gods decide, nobody can take that feeling away from me. No one can take the enjoyment that I might get a fish. Vi är vid Bandaraga River, som rinner fram mellan de höga bergen i Delfis vackra dalgång. Hit vallfärdar fiskare från hela världen för att få smyga längs detta klassiska vatten, där sportfisket har anor ända tillbaka till mitten av 1800-talet. Bandaraga River mynnar ut i Killary Harbour, och denna relativt korta älv har sin början i de övre sjöarna Glencullin och Dooloch. Trots att älven endast är 2 kilometer lång finns det över 20 pooler att fiska i. Kieran fiskar metodiskt igenom poolerna för att se om det kommit upp någon huggvillig fisk under natten. Med enhandsspöet får han fina och diskreta presentationer, och i ett litet vatten kan detta vara viktigt. En lättare lina landar mycket mjukare på vattenytan. Efter många besök till Bandaraga River och en hel del fångad fisk vet han var fisken kan tänkas stå, och dessa platser får kanske ett extra kast. He's not big. He's bigger than I thought. He's wild. Eight, seven, eight. When the take happens, it's amazing. You feel this is it, you know, this is my chance. The thoughts of losing the fish in my world never even enters my head. When he was hooked, he turned, he played, he ran up.
I was so happy to see him, more than happy when I seen it was a wild fish. To release a fish is special, is amazing. It's an amazing feeling when you feel this power in your hand, and even that particular fish, he had a sea lice, and you can feel the muscle, the power when you put him in, when you offer his head to the water, and you feel very special. You feel as if you've released him, his spirit, and you feel as if part of your spirit has gone with him. When I released him, he went and he swam around, and maybe it's my imagination, but he was looking at me as he was going. I think he shook his head and what happened there? But it's just the power of releasing a fish. I think a lot of people don't understand it, because a lot of people get excited when they catch a fish, and instinct as a human to introduce the priest to kill him. Okay. You lost him? So we fished the same spot again. Eftersom Bandaraga även passerar sjön Finloch på sin väg mot havet, så filtreras vattnet när det flyter genom sjön och ger älven dess gnistrande klara vatten. En annan fördel är att sjöarna har förmågan att utjämna vattenståndet så att det sällan blir ofiskbart på grund av regn och grumligt vatten eller allt för lågt vatten under torrperioder. Det är ett begränsat antal fiskare som får chansen att locka laxen till hugg i Bandaraga River. Och här fiskar man ensam eller tillsammans med en fiskekamrat. För många är drömmen den riktigt stora vårlaxen, springern. Och trots att det här är ett litet och intimt vatten så är det förvånansvärt många stora fiskar som fångas här. Drömlaxen är den över 20 pund, 9 kilo. Och just här och nu i Rock Pool har Bandaraga bjudit fiskaren på sitt livs fiskeupplevelse med denna fantastiska fisk. Tony, if you can put the side strain, put it on, turn the rod this way. Well, he's a hell of a good fish. Side pressure, bring him over here. And then lift him so his head comes out of water. Now lift. Got him. He's a fabulous fish. God, he's fantastic. Det här är den största fisken här sedan 1963. Och vikten är imponerande 20 pund 11 ounces. 9,4 kilo. Den lycklige och historiske fångstmannen är Anthony J. Barrett Jolly. Och vid kvällens middag får han sitta i högsätet. En plats för den som har fångat dagens största fisk. Och det blir givetvis stort fokus på hans rekordfisk vid diskussionen. En tradition vid laxfiske på Irland är att man har hjälp av en fiskeguide, en gilly. Här finns det ett enormt kunnande av laxfiske i allmänhet och den egna älven i synnerhet. Kunskaperna och yrket går ofta i arv i generationer. My name is Peter Joyce. I'm one of the gillies here in the Delphi fishery. My dad was also a gilly. Before me, he gillied since the early 40s, and I started gillying in the early 60s. Lots of good fishermen came in the early 60s and 70s. They mostly came for the sea trout. I love my job, and it's lovely to take people on to the river to fish for their first time. And when they catch a fish, it's so rewarding, and the expression on their faces tells it all. So I enjoy that. And I hope to continue for a few more years, yes. Thanks, Tom. Yeah. Största delen av laxarna stannar inte i älven, utan går upp till någon av sjöarna. Och här erbjuds man ännu en möjlighet att försöka fånga en lax på fluga. I Duloch, som är den största av sjöarna,
fiskar man lax både med spinn och med fluga. Och ibland blir det i form av trolling. I Finloch fiskar man endast med fluga. Och här sker fisket från båt som driftar med vinden förbi intressanta ståndplatser. Ofta med en gilli vid årorna som med stor skicklighet vänder båten i rätt position i förhållande till vind och fiskeplats. En bra plats är inloppet i sjön, där älven fortsätter sin virvlande färd en bra bit in i sjön. Här står fisken ofta i djupkanten in till den grunda grusbädden som förs ner med strömmarna. Sjöfisket är mer avkopplande och socialt än fisket längs älven, där man oftast smyger omkring ensam. I båten kan man umgås och kanske får man lite matnyttiga tips från gillin. Man ser en hel del kvinnor som fiskar här. Men i många familjer är det mannen som har det brinnande fiskeintresset. Och då vill kanske inte partnern stanna hemma som en fiskeänka, utan hellre följa med för att njuta av Connemara på andra sätt. My husband is a fisherman. This is the third year that I've been to Delphi and I love coming. It's a spectacular part of the country and Delphi itself is in stunning landscape. I'm a walker and a hiker, so while my husband is fishing, I tend to go out most days. And when the weather is really bad, I like going into the library and they have a really crackling large fire and I just like to curl up on a seat and just sit down and relax with a book. And for me, being at Delphi is a chill out week, a relaxing week, and for me personally it just nourishes the soul. Nere vid Bandaraga River har solen gått i moln och det känns som fina förhållanden. Plötsligt sitter den där. Ännu en lax har tagit Heriberts fluga. Och än en gång är det Rock Pool som är platsen. Fishing for Atlantic salmon can be an exhausting thing. You cast and cast and you wait for hours, sometimes for a week, to catch a fish. But if you get once the feeling, you get almost addicted and you cannot stand alone. And you're always waiting a year long to get here again and have the next spring fishing, and hopefully a new springer is taking your fly. On Bandaraga River you have two famous flies. One is the collie dog and the other one is this here, which make me catching the fish today. That is a Willy Gunn. Fits very well to the watercolor. Omgärdat av Atlanten från tre håll gör att i Connemara finns en speciell koppling till havet. Havet är ständigt närvarande och det är havet som skapar det unika milda klimatet här. Hårda vindar är vanliga och havet har satt sin prägel på det kustnära landskapet. Det finns en ständig kamp om livsutrymmet här. Och olika växter försöker erövra mark i små sänkor mellan klipporna och havet gör sitt yttersta för att återta detta territorium. Det kommersiella fisket i havet runt Connemara
är idag mycket mindre än tidigare, men det finns en liten fiskeflotta som riktar in sig på främst torsk, kolja, rödspätta och skaldjur. Ofta utgår man från någon av de naturliga skyddade hamnar som finns i djupare havsvikar. Det finns en enorm artrikedom i det kustnära området och man arrangerar även havsfisketurer till sportfiskare för att fånga någon av de över 80 arter som erbjuds. Man kan njuta av havets gåvor på många sätt. Och det är sällan något fiske är så givande som makrillfisket. Man behöver inte vara expert och entusiast för att dras med i upphetsningen när det nappar hela tiden. Vi är i Killary Harbour på en utflykt för att bekanta oss med havets läckerheter. En seafood day. Och längs färden möter vi humrefiskare. Här i den djupa fjorden fångar de under vår, sommar och höst hummer i sina tinor. Killary Harbour är den enda fjorden på Irland i betydelsen av att den helt och hållet formats av glaciärisen som skurit ut den djupa V-formen. Djupet är upp till 45 meter i mitten. What do you bait the pot with? Mackerel or pollock? Pollock, isn't it? Even a concrete. Killary Fjord lobster. Make a good dinner back in Delphi Lodge. Yes, beautiful. Lovely, that's it. Thank you, million. Längs hela fjorden finns musselodlingar och Killary Harbour är en perfekt plats med sitt stora vattenutbyte från havet i kombination med sötvatten från omkringliggande dalgångar. Detta bräckvatten ger musslorna sin unika, distinkt söta smak. Simon Kennedy and living here in Killary Harbour for the last 27 years and I produce mussels. And mussels are produced on the lines here that you see behind me. And we put out ropes at the start of May. The ropes collect a seed, spat it's called. And you can see the boat there behind us that we haul the mussels up on that and grade them, bring them in onto the shore and prepare them then for local restaurants. Musslorna odlas på rep och de filtrerar plankton ur vattnet. En fullvuxen mussla är 2-3 år gammal och årligen produceras 2000 ton varav en stor del exporteras till Frankrike. Efter en saltstängd tur längs fjorden känns det underbart att komma i land och avnjuta en lunch. Vi börjar med lite ostron och vitt vin som förrätt. Och vad vore mer passande än att provsmaka Killary Harbours egna läckra musslor? Oh, I really can't see the point. Och visst smakar det underbart när man sitter vid vattnet och känner havets friska dofter blandas med de härliga dofterna från havets läckerheter. Havet utanför Connemaras kust är känt för sitt enorma siktdjup och erbjuder gästande dykare från hela världen ett färgsprakande äventyr. Vem skulle tro att något sånt här finns på våra breddgrader?
De vita stränderna är ett kännetecken för Connemara. Och varje strand har sin alldeles egna sammansättning av sanden, sina speciella klippor och en oändlig mängd olika snäckor. Ofta är de enda fotspåren längs stranden efter fåglar eller kanske en utter. Och du får chansen att med dina egna fötter markera människans närvaro. Bandaraga River och framförallt Duloch var förr i tiden mest känt för sitt havsöringsfiske. Men som vid så många fiskevatten i Europa har havsöringen minskat i antal även här. Och idag fiskar man mer riktat efter lax. Men det finns en hel del havsöring fortfarande. Och på sensommaren och hösten har den tagit sig upp i systemet och en hel del fångas även i älven på sin väg mot de övre sjöarna. En långväga fiskare från Finland känner något kraftfullt i andra änden av linan. Parinen on rikki. Kato, tää on eiläkala täältä päästä. Tää on tämmönen 40 senttinen. Hyvä tuota homma. When I was a young fella from about 1973 on, which is a long time ago, I used to fish here with my father and two priests. And my job the evening before we would go fishing was to go out and collect a minimum of 200 daddy long legs. Another one. Det riktade fisket efter havsöring sker uppe i sjöarna Duloch och Glenkallen, där man driftar med vinden i de traditionella träbåtarna. Här fiskar man med långa spön och en mycket speciell fiskemetod, dapping. David McEvoy, fiskemästare på Delphi Lodge, har många års erfarenhet av denna metod. You can't take your eyes off it for one sec. Because normally when you do, that's when the bloody fish will take. David fiskar med riktiga daddy long legs, medan Ulf använder konstgjorda flugor. That's a valuable second because I might have caught a fish here and I'd be beating Ulf. Men det är svåra förhållanden idag eftersom du verkligen behöver en bra vind för att kunna presentera flugorna fint. Och just nu blåser det alldeles för lite. They sit on the water like that. Några mindre havsöringar visar i alla fall intresse. Och visst är det spännande med torrflug i fiske. Oh, good man! A small little sea trout. It's a fish. Yeah. Fisketekniken har utvecklats under lång tid och är ett mycket effektivt sätt att exponera flugan över stora ytor. Det går väldigt fort att flytta omkring flugan och man når blixtsnabbt en vakande fisk.
Utrustningen avviker mycket från det den vanliga flugfiskaren är van vid, även om detta är en typ av flugfiske. A dapping rod is generally, we'll say 15 to 18 feet, so we'll say 4.5 to 6 meters. The telescopic ones have made it really easy because you can fit that big rod into a little small thing like this. Once I get it under control, it goes down to there. Now that's an older version, so it's fiberglass, and as you can see, it's had quite a lot of running repairs. That actual one there has probably landed over 1,000 trout, I would say. That's the modern version, much fancier, carbon fiber. Two of them do the same thing. That wouldn't have nearly as many as this. Another thing that basically revolutionized dapping in recent years was this stuff here. It's called blow liner floss. In the old days, it was made with silk. Now it's made with a kind of a synthetic material. And basically what that does is catches the wind and blows the fly out, as you can see there. So there are salmon up here. It was a good way out too. Come on, wind. Under medeltiden kom en folkgrupp, Conmaichne, till västra Irland, hitsänd av kungarna i Connacht. Det här var ett krigarsläkte, och de som bodde vid havet kallades för Conmaichne Mara, vilket även har gett området dess namn, Connemara. Men de första människorna kom till Connemara långt tidigare, nämligen redan för 7000 år sedan. Dessa var jägare och samlare, och 1000 år senare började man att bruka jorden. Idag är Connemara glest befolkat, och det bor endast runt 30 000 i området. Men en gång i tiden hade Irland nästan dubbelt så många invånare som idag. Det finns en svart period i historien under mitten av 1800-talet som man minns tydligt än idag. Den går under benämningen The Great Famine, vilket betyder den stora hungern. Utanför Irland har den även kallats för The Great Potato Famine. Trots att lång tid har gått sedan svältåren 1845-1852 så bär många irländare med sig detta djupt in i sin själ och kan ofta fortfarande direkt relatera till händelser i sin egen släkt. Befolkningen hade växt stadigt genom århundradena, och trots utbredd fattigdom så gjorde tillgången på potatis att man kunde överleva. Men plötsligt drabbades man av missväxt i flera år på grund av en svampsjukdom på potatisen, och alla sociala strukturer förändrades totalt. Under svältåren exporterade man ändå livsmedel till 14 miljoner människor i England från hamnarna längs östkusten, trots att 1 miljon av den egna befolkningen dog av svält och epidemier. Runt 2 miljoner vräktes från sina hem och tvingades att emigrera. Människor köade bland annat i hamnen i Clifton för att fly hungersnöden och söka sig till Amerika, det förlovade landet. Denna enorma katastrof gjorde att befolkningssammansättningen, politiken och kulturen på Irland förändrades för alltid. Längs många dalgångar ser man spåren efter det hårda livet på 1800-talet i form av fåror efter potatisodlingarna. Tittar man upp efter slänterna när solen står lågt ser man dessa lämningar efter en svunnen tid, och man upphör inte att förvånas över hur svåra och branta platser man var tvungen att odla på. Man bodde i små byar med ett antal hus samlade på bergsluttningen. Här bodde stora familjer i varje hus,
och det kunde bo flera hundra människor i en liten by liknande denna. För att göra livet ännu hårdare var man tvungen att betala ett högt arrende till godsägaren. På många ställen hittar man en så kallad famine road, en hungerns väg. Och här går vi längs en sådan efter Killary Harbour. Dessa byggdes av de svältande bönderna i utbyte mot mat. Och på många ställen kan de gå rätt upp för en bergssida och sluta mitt i ingenstans. Ett exempel på hur illa de styrande behandlade den svältande befolkningen. En katastrof som många minns än idag är tragedin vid Duloch, som inträffade längs vägen mellan Louisburg och Delphi Lodge en kall dag i slutet av mars 1849. Två tjänstemän från Westport fattigvårdsstyrelse kom till Louisburg för en inspektion av de som fick nödhjälp för att styrka att den hjälpen skulle fortsätta. Av någon anledning bestämde sig tjänstemännen för att flytta inspektionen till Delphi Lodge, 19 kilometer söderut från Louisburg. De som hade samlats för inspektionen i Louisburg fick beskedet att alla måste infinna sig vid Delphi Lodge klockan 7 nästa morgon för att få fortsatt stöd. Under resten av dagen och hela natten fick hundratals utmattade och svältande människor i mycket dåligt väder göra den extremt tröttsamma vandringen. Uppgifterna på antalet omkomna varierar, men enligt sägen så var det hundratals som miste livet och de begravdes utan kistor eller någon ceremoni direkt där de fallit ned eller lagt sig för att vila. My young love said to me, my mother, old mine, and my father won't spite you for your lack of time. And she stepped away from me, and this she did say, it will not be long, love, till our wedding day. She stepped away from me. Till minne av tragedin restes ett monument i form av ett keltiskt kors vid passet ovanför Duloch med ett citat om Mahatma Gandhi ingraverat i fundamentet. Hur kan en människa känna sig hedrad av att förnedra sina medmänniskor? Sedan 1988 genomför man Famine Walk, en vandring mot hunger och svält i världen och för att högtidlighålla minnet av dem som miste livet. Deltagare från hela världen samlas för att gå sträckan mellan Louisburg och Delphi Lodge. Och just denna gång börjar man vandringen vid Delphi Lodge, där även ett minnesträd planterades. Det är svårt att förstå tragedin som utspelades vid denna otroligt vackra och mäktiga plats. Men de som idag vandrar längs vägen känner säkert glädje över livet, blandat med en stor vördnad för de som här mött sitt öde. Idag är det här en av områdets mest fotograferade vyer och det känns fint att se hur nya familjer börjar sitt gemensamma liv med inspiration från Dulochs mäktiga dalgång. En lång historia kantad av stora svårigheter i form av bland annat vikingars våldsamma räder, Cromwells hårda styre och ett liv i fattigdom och svält har format den irländska själen. Men all sorg och misströstan har övervunnits av en enorm livsglädje, förenat med stolthet och en stor framtidstro. En mörk kväll åker vi till Louisburg för att besöka en av pubbarna. Och här får vi ta del av denna glädje i form av sång och musik.
Pubben har alltid haft en central plats i den irländska livsstilen och musiken likaså. Det är sällan planerade konserter utan mera spontana sammankomster där man träffas för att spela och sjunga tillsammans. Vi besöker Clifton en helt vanlig sommardag för att känna av atmosfären. Solen har lockat pubbesökarna ut på gatan för att njuta av värmen och vi möts av en mix av besökare och Cliftonbor. Turister strövar längs gatorna och handlar i de små butikerna. Mitt i vimlet i en ganska ung stad, men på bara en liten stund kan man förflytta sig tillbaka i historien till Bunowen Castle. Det är nära till allt i både tid och rum. Blundar man så känner man den friska luften från havet på väg in mot bergen som ger oss en känsla av att vara nära Connemaras själ. Där hav och berg möts, där har människan, likt växterna, slagit rot. Här var livet en ständig kamp mot elementen. Och här blir även den moderna människan en del av Connemaras historia. Vad är mer irländskt än flugfiske från båt i sjöarna efter öring? Fisket sker från traditionella irländska träbåtar som är långa och tunga och klarar därmed av ganska hårt väder med mycket vind och höga vågor. Dessutom gör vikten att du får en precis lagom drifthastighet för att kunna fiska effektivt. Här behövs inga driftankare som till de moderna plastbåtarna. Oh yeah, exactly. Yeah, right across. Yeah, right across. The wind is perfect for us. Yeah. You know. Oh, big money lost there. Big money. Vi är vid en av de stora sjöarna, The Great Western Lakes, vid Connemaras östra gräns, Loch Mask. Många av fiskarna väljer sjö utifrån vindförhållandena och hur fisket är för tillfället, och då Loch Corrib är mer oskyddad mot vinden och även har fiskat något sämre, har vi valt Loch Mask denna gång. Vi följer med två fiskeguider, Neil O'Maher och Francis Green, som lever för sitt fiske och är ute på sjöarna i stort sett varje dag under hela säsongen, oberoende av väder. I suppose that's about right for him now, is it? Yeah. Här har man fiskat med dapping förr i tiden och gör så även nu. Speciellt under Mayfly-säsongen. Men genom åren har man även utvecklat det traditionella irländska våtflugefisket, Loch Style. För det här fisket finns det en stor mängd anpassade flugmönster och i kombination med den väldigt speciella fisketekniken är detta mycket effektivt vid sjöfiske. The technique that we use in traditional loch style fishing is to cast a line with a team of flies from a drifting boat. Now we choose our line depending on the conditions. Sometimes we fish a floating line or sometimes we might go a little bit deeper. Today I am fishing a sink tip because I'm finding the fish are just below the surface and are not taking on the surface. So I'm using a sink tip. I bring in my line, cast from the boat, keep in contact with my line all the time. Nice and steady, and I work that top dropper very slowly towards the end just to simulate the emerging insect trying to escape from the surface of the water. So back in and out again, keeping contact all the go.
four flies or three flies, whichever you can manage, depending on the weather. Sometimes two flies in very windy conditions, but very simple process. In, cast out, keep in contact with your flies, and work that top dropper at the very end. Det är ett oerhört intensivt fiske med snabba korta kast och rask hemtagning och så ett nytt kast igen. Det gäller att behärska fisketekniken, men kanske ännu viktigare är att kunna hantera sin båt och placera den rätt så att man kommer i en bra driftlinje över fiskens ståndplatser. Is he any size? He's going like Billy-O. He is. No, I didn't think he was that big. He took you under the water. Yeah, yeah. You know, his legs. And he took the Invicta on the tail, I think, Fran. Same fly as yesterday. Oh, yeah, yeah. Yeah. Yeah, he liked it. Ooh. Ooh. Yes, my cast in the ball, but anyway. He's a keeper. I was fortunate enough to be introduced to the Great Western Lakes when I joined the fisheries over 40 years ago. And having worked in the fisheries and having fished all my life, I've enjoyed every minute of it. The lakes have been good to me, and it's become part of my life, indeed part of my DNA at this stage. You manage okay, yeah? Yeah, thank you. Oh, what a beautiful day. Säsongen är lång och det milda klimatet gör att det kläcker sländor under hela tiden. Det här är trevligt för flugfiskaren, men även fisken trivs och växer väldigt fort. Det finns möjlighet att äta under hela året. Mycket av öringen som fångas här är runt 1 kilo. Men varje år tas det fisk på över 5 kilo på fluga här. Utöver öringen finns det även gädda i sjöarna. Och i Lochkorrib kan man även fiska lax. Fast då med helt andra metoder förstås. That's a fine plump fish. Well fed. Lovely colors. He's well fed. Yeah. But lovely colours, nice. And in great form, like really fighting hard. He'd just, he'd make it all right. The red one with the head. He's a nice lad, isn't he? Beautiful colours. Fat fella. Yeah, he's a little stump, fat fella. A nice stump. Stumping. Nu har vi fått en liten inblick i vad Connemara har att erbjuda flugfiskaren. Och vi lämnar Loch Mask för den här gången. Neil och Fran fortsätter med sitt intensiva fiske som vanligt. Ända tills mörkret tvingar dem att stoppa för den här dagen. Men imorgon är det en ny fiskedag för dem. Med nya förhållanden och nya utmaningar. Great shape. Beautiful fish. Yeah, that's it. Delphi Lodge är ett irländskt lantgods, ett så kallat country house, och ligger vackert mitt i Delphis dalgång vid foten av 2 mäktiga bergstoppar. En spännande plats med ett annorlunda namn och framförallt en mycket intressant historia.
Delphi Lodge was built sometime in the 1820s by Lord Sligo. The name Delphi itself is not an Irish name, and the story goes that Lord Sligo was travelling in Greece with his friend Lord Byron, and having visited the real Delphi, the oracle in Greece, they returned to this beautiful location and he named his new lodge Delphi Lodge. The name has definitely stood the test of time, and today Delphi Lodge is quite famous, originally for as a fishing lodge and shooting lodge, but now, more so now, as a very high standard Irish country house, which people come from all over the world to visit and experience the very best of Connemara and of Delphi Lodge and of the Irish culture and heritage and our people. Oh, it was a beautiful day today, wasn't it? It was, yeah. It was fantastic. Yeah, I really enjoyed it, I have to say. Well, Delphi Lodge has been quite an exceptional place, hasn't it, Lisa? It really has, yeah. And we had an amazing drive up through Galway and into Connemara, just spectacular countryside. And then just arriving at the lodge, absolutely beautiful. Couldn't be a better setting with the dramatic mountains behind, with the gorse flowering, a beautiful lake out the front. Coming down the driveway with just all the beautiful trees and the beautiful avenue coming down, and then seeing Delphi Lodge itself was just lovely. Yeah. Yeah. And coming from Australia, I mean, it's such different and dramatic countryside to anything we've ever seen before. Mm. It's absolutely amazing. Very different, the mountains, the vegetation, the wildlife, just the lakes and streams, very different very to anything different, we've seen before, but just fantastic. And the lodge itself is absolutely amazing, isn't it? I mean, it's such a beautiful building, such a warm, accommodating building, and the people are beautiful here, aren't they? Fantastic, very nice people. Mm. And it's very, very comfortable, but with a lot of sort of traditional touches, would you say? Yeah. So you can really appreciate the history, I think, of the area and the lodge itself. The Delphi Valley is a true glaciated valley that drains the waters of Duloch, Finlough and Glencullen through the Bundoora River into Killary Harbour, which is actually Ireland's only fjord. Over the years, Delphi Lodge has had some very well-known and distinguished guests. Our first royal visit was actually by King Edward VII of England, who visited the lodge way back in 1903, and Prince Charles in 1995. We've had many celebrities here, Brian Ferry and Timothy Dalton, just to mention but a few. Whatever our guests have been doing throughout the day, whether it's fishing, hiking, horse riding, cycling, or indeed just sightseeing, the highlight of the day is for us all to meet each evening for a set country house dinner around our large oak table. När man samlas i salongen inför middagen för en drink träffar man nya gäster, delar dagens upplevelser och ibland kan det till och med bli lite underhållning. Ackompanjerad av den glada fiolmusiken jobbar Pascal, kocken, med att förbereda en praktmiddag där vi bjuds på Killary Harbours egen hummer. En fröjd för ögat och framförallt en njutning för smaklökarna. Ännu en sen kväll på Delphi Lodge. Och som så många gånger förr genom åren så är det många spännande historier som berättas. Det långa middagsbordet ger ett ypperligt tillfälle till att umgås. Och i takt med att det sista solljuset försvinner mellan bergstopparna så ökar ljudvolymen långsamt och stämningen är verkligen på topp. We hope you have enjoyed this journey with us today. We know we are privileged to both live and work in this wonderful environment, and we look forward to welcoming you to Connemara and Delphi Lodge in the very near future.